Ja, så här ser det då ut när jag startar upp Unity. Jag klickar på New-knappen här. Vi ska skapa ett nytt Unity-projekt och döper det till något smart. Flying Hero. Nu döper jag det till test bara så. Och här klickar vi på de tre punkterna för att bestämma var någonstans på datorn vi ska lägga det här projektet. Klicka där. Och bestäm, bara ni har koll själva, var det är någonstans. Och sen ska det vara ett 2D-projekt. Se till att 2D är aktivt där. Och sen är det bara att createa. Så, in i Unity nu då, så kan vi börja med här nere i Assets att skapa några mappar. Så jag högerklickar någonstans här, Create Folder. Kan börja med till exempel Animations. Och sen skapar jag mapparna Audio, Materials, Prefabs, Scenes, Sprites, Scripts och Textures. Här har jag skapat dem alltså. Ja, vi ska nu börja med vår hjälte där då. Och om vi går in och tittar lite grann på den bilden. Sprites. Flying Hero PNG. Om jag högerklickar på den och tar förhandsgranska där. Så ser den ut så här. Det är alltså ett sprite sheet. Och den här ska vi dra in i Unity. Och den ska dras in här i rätt mapp. Nämligen i Sprites-mappen här. Så när jag går in, dubbelklickar jag på Sprites och drar från datorn här och släpper här. Någonstans på den gråa ytan. Importeras den hit, så. Det betyder att den alltså också har lagts in här i vår mapp. Sprites, där har vi den. Och det var ett Sprite-sheet och då ska vi göra lite importinställningar. Här uppe till höger så är det en sprite och det ska inte vara single utan vi väljer multiple där. I och med att vi har valt multiple så kan vi öppna sprite-editorn här också. Då får vi upp ett nytt fönster. Och det vi ska göra nu är att vi ska välja slice-knappen här borta till vänster. Och den är inställd på automatic, så nu ska vi automatiskt dela upp den här så att vi kan göra en animation av det sen. Och jag klickar på slice. Då ser vi de här att den har blivit uppdelad. Så klickar vi på apply-knappen här för att den här ska gälla uppdelningen. Sen kan jag flytta ner det fönstret lite. Jag kan dra in Flying Hero här till scenen också. Och då dyker det här fönstret upp och det handlar om att Unity vill att du ska spara den här sprite-sheet-animationen på hjälten. Och du går alltså nu in i animationsmappen som du skapade tidigare i Unity. Döper den här, själva filen som sparas, animationsfilen. Och sen trycker du på spara. Så, där har vi den. Jag lägger den bara på position här. 0, så tar vi 0 på alla. Okej. Så om jag testspelar nu här uppe, play, kommer jag se att animationen syns som det ska. Det enda jag tycker är lite knäppt är att den hoppar lite mycket uppåt och neråt så här. Jag stoppar upp här. Och går tillbaka till Sprite-editorn här. Om ni inte har Sprite-editorn öppen nu så kan ni öppna den igen genom att gå ner till vänster, Assets, Sprites-mappen som ni har skapat. Markera Flying Hero där. Och sen på höger sida i Inspector klickar ni på Sprite-editor-knappen. Jag vill åtgärda det här hoppandet och det gör jag genom att gå till Slice-knappen igen här. Och vi har pivotpunkten centrerad. Om jag ändrar det, klickar där och tar, i det här fallet har jag testat och sett att bottom left funkar bäst. Tar slice igen nu
Och sen tar jag apply igen. Den hoppade lite här i scenen också. Och skulle jag rotera nu i Z-axeln här, så ser ni att den roterar runt den punkten nere till vänster. Om jag testspelar nu här igen, så ser vi att den hoppar absolut väldigt mycket mindre. Och det är okej. Okay. Här, om ni märker att ni gör en animation och märker att den hoppar lite hit och dit, testa och ändra då pivotpunkten här i Sprite-editorn. Nu stänger jag Sprite-editorn. Om jag vill ändra storleken på min sprite här, så går jag helst och markerar Flying Hero här nere. Och då kan jag nämligen komma åt importinställningarna här. Då står pixels to units, står det här 100. Det betyder att den bevarar originalstorleken. Om jag ändrar där till det dubbla till exempel. När jag ändrar någonting här så måste jag klicka på apply och avvakta och se vad som händer. Då kommer den minska. Sådär. Och jag köper 200 där. Helst om man ska ändra storleken, gör det gärna i importinställningarna här. Sen finns det ju självklart man kan klicka på objektet och ändra på skalan här. Men ibland kan det strula en del. Så jag tror att det är bättre att göra det i importinställningarna som jag gjorde. Nu vill jag döpa den här figuren till Flying Hero. Den är döpt till Flying Hero understreck 0. Men jag kan döpa här genom att klicka två gånger där. Eller jag kan döpa den här uppe till höger. Om jag testspelar nu då, playar här, så kommer jag också se animationen. Där har vi den. Och nu så är det bra att spara. Så jag klickar på File. Och nu vill jag spara själva den här scenen som jag håller på med, där min hjälte befinner sig. Save scene as. Och när jag sparar en scen, sparar jag ju den naturligtvis i mappen Scenes. Så jag går in i den. Och döper själv min scen till Game. Spara den. När vi sparar i Unity ska vi inte heller glömma att gå till File och spara projektet också. Save project. Så.